Hej och välkomna till Marcus Edblad Golf. Jag tjatar väldigt mycket om skillnaden mellan att slå ner med en järnklubba och en wedge och slå upp med en driver. Men hur gör vi med de här träklubborna och hybriderna? Ja, men det pratar vi om idag. Att slå en träklubba eller faktiskt en hybrid, det är ofta min utslagsklubba på olika banor beroende på hur långt jag behöver komma. Det här är klubbor som jag har otrolig nytta av och nu på hösten när fairway är lite blöt så kan vi behöva transportera bollen lite längre än vad vi faktiskt gjorde i juli när allting var torrt och det rullade fint. Men tittar man på designen på den här och förstår varför den ser ut som den gör så är det faktiskt så. Man kan förstå varför den blev populär men sen också, ja, man kan förstå lite mer hur man ska använda den. Den här ska vi alltså inte hugga ner med och vi ska definitivt inte stänga ner träffytan så att den främre kanten går i först. Främre kanten. Då blir det lätt låga, lite småduffade, ofta lite hockade slag. Den del av klubban som är viktigast på en träklubba är faktiskt sulan. Den är gjord för att gå ner i gräset och det är också därför den har blivit populär. Varför hybriden är lättare att slå med för att den har en bred sula. Så om jag duffar lite grann så spelar det inte så stor roll. Den kommer alltså att klara sig och träffa bollen okej i alla fall. Så här gäller det att förstå designen och nästan känna att det är sulan som jag koncentrerar mig på så att jag går ner på rätt ställe. Att jag alltså inte försöker få klubban att dundra ner den vägen för då funkar inte de här. Då blir det väldigt konstiga slag. Så försök känna efter hur ni tänker. Alltså det, hjärnan är en väldigt, väldigt duktig maskin på att lösa problem. Och det gäller att ge den rätt problem att lösa. När vi har den här klubban i handen så är det alltså inte, det är inte en järnklubba. Vi kan inte göra så. Utan vi ska känna att sulan är det som är mot marken. Och när vi sen kommer upp lite efter så ska det kännas som om träffytan börjar jobba uppåt igen. Så precis ner och bara plocka bollen. Vi ska alltså träffa precis i svingens lägsta punkt. Inte långt före. Här nere träffar vi. Och heller inte långt efter. Försöker jag slå upp med den här, ja då kommer jag gå i backen långt innan här. För ni vet väl, man kan inte slå upp på någonting som ligger på marken. Det är ju peggen som gör att vi faktiskt kan slå lite uppåt. Och peggar ni en sån här klubba, ja då kan ni tänka lite mer driver, alltså mer upp. Men känn verkligen, hur gör ni? Ta någon provsving innan och känn, för om klubban fastnar, då gör ni inte rätt. Om klubban bara glider lite fint, det här känns bra. Då blir det rätt. Det ska inte kännas att den är på väg att fastna. Så, det ska knappt synas i gräset. Jag ska bara precis ta bollen. Därifrån sen så är det inte så jobbigt att använda de här. Men titta på designen. Förstå varför den ser ut som den gör. Så blir det här mycket, mycket lättare. Lycka till med det här. Användbara långtransportklubbor. Kalla det vad ni vill. Bra är det. Och använd dem rätt så blir ni också belönade. Lycka till med det här.